för din skull som vi är här idag för att möta dig, Jesus. Oh,
bekänna Jesu namn. Vi ropar ut, stämmer in med himlen, sjunger helig. Ropar helig, sjunger helig. Ropar.
Fader, vi tackar dig för det, att vi får upphöja ditt namn framför något annat, Herre. Att Jesu namn råder i denna lokalen. Jesu namn råder i denna staden. Jesu namn råder i detta landet, Herre. Vi vill upphöja dig denna morgon och tacka dig. Tacka dig för att du öppnar denna staden åt oss, Herre, att evangelium kan få spridas ut i Sverige, Herre. Vi ber om detta. Vi ber om att du ska öppna nya dörrar i dessa tider som är så speciella för evangelium över hela landet. Herre, tack för Sebastian och det du har satt honom i. Tack för allt annat som händer utifrån denna församling, Barmhärtighetens hus. Att du har olika sätt att nå ut i detta landet på, Herre. Vår egen kristna skola, Life Arena. Vi ropar till dig, Herre Gud, om att Sverige ska få höra om Jesus på nya sätt. Att du ska skapa plattformar för evangelium. Åh, Herre Gud, på olika platser, in i politik, in här i media, på olika platser så ber vi om detta, Fader, att du ska hjälpa oss att nå vår egen stad med evangelium, att människor i Uppsala ska bli frälsta, Gud. Vi bara ber om detta i Jesu namn, Herre. Vi välsignar vår egen församling idag, Herre. Vi bara tackar att det är du som upprätter, som bygger, som beskyddar, som leder församlingen. Du har sagt att det är du som ska bygga din församling och helvetets porter kan inte stå sig emot dem. Och vi välsignar denna församling. Tack för församlingsledning, för pastorer, för lärare och ledning i skolan, i alla andra delar av verksamheten. Tack för de anställda, tack för barnen, ungdomarna, familjerna, hemgrupperna, Herre. Åh, Fader, vi välsignar oss och de andra församlingarna i Uppsala. Låt din ande vila över dem, Herre Gud. Och vi vill också hålla upp vår egen pastor Janne inför dig, Herre. Tack att du verkar så underbart och övernaturligt i hans kropp, Herre. Be för han och hans familj, be för Sanna, Herre, i Jesu Kristi Nazarens namn. Tack för alla ord du har gett om helande upprättelse. Tack att du verkar, Herre Fader, i Jesu namn. Tack vi dig för detta. Och sen så vill vi hålla alla dessa bönämnen uppe inför dig också, Herre. Det är en tjej med självmordstankar. Det är en pojke på 3 år som har fått blodförgiftning med dålig prognos. Det är en kvinna som har fått cancer, diabetes, hjärtflimmer. Och så är det en ensamstående mamma med ett barn på 5 år, på 30 år, som har fått cancer till många olika organ, Herre. Och sen så är det andra bönämnen här också. Vi håller var och en av dem uppe inför dig, Gud. Och vi bara ropar till dig om din kraft. Att din kraft ska verka, Herre Fader, in i dessa människor. Vi tar auktoritet över sjukdomsandar. Vi tar auktoritet över dig, Satan, som plågar människor. Vi talar helande till dessa människor i Jesu Kristi Nazarens namn. Amen, amen. Amen. Varsågod och sitt. Vi ska få en liten teaser på muren först. Sommaren här så har vi vår 40:e Europakonferens. Det är ju lite speciellt ändå. Och Europakonferensen har alltid varit viktig. Jag kommer ihåg Kari och jag, vi bodde en period efter missionsfältet. Vi var missionärer på 90-talet. Och så bodde vi en period efter det några år i Norge. Och då var vi som alla andra som kommer till i Livets Ords konferenser. Och då fanns det någonting som hette Fyris ICA. Och vi mötte några församlingsmedlemmar när vi var här på konferensen och helt uppfyllde av det Gud gjorde på konferensen, så välsignade över att kunna komma hit. Och vi bara bubblade på till den här församlingsmedlem som sa: "Ja,
man kanske får ta det här lite in över sig, sa den här församlingsmedlemmen. För man blir ju liksom lite van vid att leva i det här. Och ibland kanske även tänker lite att Europakonferensen, det också är lite av ett stort jobb. Men Europakonferensen är främst ett center för tro och väckelse. Det är en plats där människan kan komma, möta Gud, bli liksom befriade, upprättade, få ord ifrån himlen och vara stärkta av det Gud gör. Och därför är det så viktigt att vi på något sätt bara faciliterar för detta, ger våra hjärtan in i detta. Vi vet ju också att Europakonferensen brukar som oftast ha en profetisk ton i sig i landet. Att människor som kommer hit, att vi på något sätt också kommer upp på Sion och hör vad Gud säger in i det som Sverige står i nu. Och vi vill liksom förvalta detta. Att man ska kunna komma till Livets Ord på Europakonferensen, möta Gud, bli botad, befriad, upprättad och sen också höra vad är det Gud säger i Sverige just nu. Det kunde ha varit ett mycket mer kraftfullt amen, ska jag kunna säga. Så bra, amen. Och sen så är det ju också så att Livets Ord, vi är ju faktiskt en församlingsrörelse. Det är ju alltså typ 950 församlingar i Livets Ords rörelse runt omkring i världen. Och vi är ju på många sätt moderförsamlingen för den här rörelsen. Och det är så fantastiskt att kunna bjuda hem dem till en Europakonferens där vi fikar, umgås och där vi också liksom får den här dimensionen som har det här apostoliska i sig in i Europakonferensen. Men det är vi som är värdarna för det. Det är vi som ser till att det här blir så underbart bra som det bara kan vara. Och förra årets konferens där fick vi det här ordet att vi ger våra 2 fiskar och 5 bröd. Vi var ju liksom i uppstart efter coronan. Men nu är vi inte längre i uppstart efter coronan. Nu är vi liksom friske och redo. Rustad och redo. Hör du det? Amen, Rune. Jag blir sugen på att komma. Ja, eller jag kommer att komma. Underbart. Jag skulle vilja passa på att liksom presentera också 2 av våra gästtalare som kommer hit under konferensen. Och som vi faktiskt har längtat efter och vi har liksom dragit i dem på lite olika sätt under ett tag. Men nu kommer de. Och en av dem heter faktiskt Jonathan Stockstill. Jag tror du känner igen hans efternamn. Från Larry som är hans pappa såklart då. Jonathan leder alltså Bethany Church i Baton Rouge och gör ett fantastiskt arbete. Det är så roligt att bara härifrån titta in i det de gör. Det som är roligt med det som ligger på Jonathans hjärta och det som de jobbar med är att på ett sätt är lite ovanligt i USA i en amerikansk kontext, men de brinner för mission och de är intresserade av mission, så det liksom klingar ju någonting i våra hjärtan här. Och också någonting som klingar i deras hjärta nu och som de funderar på hur de ska göra ännu mer och ännu bättre är detta med bibelskola och bibelundervisning och så vidare. Så att vi känner liksom ett släktskap till Jonathan och de gör ett fantastiskt spännande arbete. Så vi är superglada att få hit Jonathan Stockstill. Det känns väldigt, väldigt roligt. Jag är väldigt sugen på att höra honom, ska jag säga. En annan talare som vill presentera heter Elaine Fisher. Och hon kanske är en ny kontakt för dig. Även hon har ett släktskap i en man som heter Robert Morris. Några av er kanske har hört talas om honom. Jag har det. Men det är faktiskt hennes pappa. Men Elaine, hon leder en av Gateway-församlingarna. Hon leder den församlingen som heter Gateway i Houston, Texas då. Och gör ett fantastiskt arbete där. En relativt ung kvinna, beroende på definitioner. Det där är alltid svårt. Som en av våra ledare sa till mig på ledardagen här. Det är så kul när ungdomarna tar över, sa han till mig. Till mig. Du är ung, och sen när jag pratar med bibelskoleeleverna så säger de, din generation, säger de. Och så pratar de om som att jag är farfar. Så jag är lite svårt. Rune, jag vet inte vart jag är. Men Elaine i alla fall, hon är relativt ung beroende på hur du gör då bedömningen. Och är så pigg. Så det känns väldigt roligt att få hit henne från Gateway Houston. Också en församling som ni vet att vi har varit och besökt och som vi drar lite ifrån också och är intresserade av. Så det känns jättespännande faktiskt med dessa 2 besök. Och jag skulle bara vilja sträcka mig lite extra ut till dig som följer oss via nätet idag. Vi är så glada att ni som är med oss via nätet är med oss vecka från vecka. Om ni så befinner er i Norge, södra Sverige, norra Sverige eller vart ni än är. Ni är alltid så välkomna. Och jag förstår att ni följer oss på nätet om ni bor i Jukkasjärvi.
Eller Norge. Kan inte komma hit varje söndag. Jag har full förståelse för det. Men när det gäller Europakonferensen, kom fysiskt. Du har en möjlighet. Ska du välja något tillfälle, så kom till Uppsala just den veckan. Du är supervälkommen, du som följer oss online också. Så välkommen till Europakonferensen. Yes. Det blir bra, Rune. Ja, det blir väldigt bra. Ja, ge Simon och ungdomen och alla en applåd. Jag vet inte om jag ingår här i unge kategorin då, men jag vill bara säga en kort liten uppmuntran när det gäller er som följer också online. För några veckor tillbaka här uppe så fick jag några kunskapens ord, och det ena var om någon kvinna som eller någon som hade problem i huvudbotten med huden. Jag vet inte om du kommer ihåg det. Och sen så fick jag ett annat ord om någon som hade varit med om en olycka, ett högt ljud vid örat som hade gjort att man hade fått tinnitus efter oss. Och så var det ett par som följer gudstjänsten där båda två för 45 år. Hon hade problem med huvudbotten på det sätt som beskrevs. Och han hade varit med om den här situationen på jobbet och fått tinnitus efteråt. Så de då ringde in till bönesjuren efteråt. Jag hoppas att en del av storyn är att ni blev botade också. Det vet jag inte. Men det var en uppmuntran att höra att människor berörs även där genom det som händer online då. Det är ju så att Israel fyller 75 år i år. Kanske lite fel att säga att de fyller 75 år, det beror på hur man ser det. Vi såg Prince of Egypt igår, och då när Mose tog Israel, judarna ut ur Egypten. Så när Israel kom till som nation, det får man diskutera. Men du vet ju att 14 maj 1948, eller hur? Då liksom erklärades det här nationen Israel och godkändes i FN och så vidare. Och det vill ju vi också markera på olika sätt. Och ett sätt som vi kommer att markera det på, det är att vi åker till Israel 8-15 juni. Roa Sörensen och jag kommer att leda den resan. Och det är begränsade platser. Vi har fått väldigt bra priser. Faktum var att vi egentligen hade gett upp idén på grund av det nya prisläget att åka. Men Stureplan, som är resbyrån vi använder, de la väldigt mycket kraft i att förhandla ned alla priser så vi får goda hotell. Och allt var en Israelresa med Livets Ord ska innehålla. Men enligt dagsläget till väldigt bra priser. Så att är du intresserad att åka med oss 8-15 juni, så kasta dig på, och vi kommer att ha en underbar resa i Israel tillsammans. Bra! Då har vi igen då, Hanna nämnde det, men det är så fint att Sebastian ska tala till oss idag. Han gick ju med i vår församling för en 5 år tillbaka och är liksom lite av en evangelist, inte bara lite, väldigt mycket av en evangelist i det nya Sverige. Och Gud använder honom på olika sätt. Vi har ju sett hur liksom kopplingen med han och hans hjärta och tjänst och smörjelse och hearts och liksom oss i Ukraina gett så enorm med frukt. Christian är ju där ute nu till exempel. Men även också att det händer mycket runt i Sverige. Inte minst nu när vi står i den här uppstarten av Heart Stockholm, som du kanske kommer att nämna lite om. Och allt annat som du gör. Så det är så kul, Sebastian, vad det Gud gör genom dig. Barmhärtighetens hus, vi har några vännerna här idag. Så att, låt oss ge honom en varm applåd till vår kära broder. Inte än, det kommer snart. Amen. Yes, vi ska passa på att ta upp också dagens kollekt. Och jag skulle vilja börja med att läsa faktiskt ett bibelord för dig. Jag ska läsa ifrån Markus kapitel 12. Och ifrån vers 41 så står det ett så intressant stycke, tycker jag. Det står så här. Markus 12 och 41. Jesus satte sig mitt emot offerkistan och såg hur folket lade pengar i den. Många rika gav mycket. Där kom också en fattig änka och lade i 2 små kopparmynt, ett par ören. Då kallade han till sig sina lärjungar och sa till dem: jag säger er sanningen. Den här fattiga änkan gav mer än alla de andra som lade något i offerkistan. Alla andra gav av sitt överflöd, men hon gav i sin fattigdom allt vad hon hade att leva på. Den här texten utmanar ju, man kan säga hur mycket som helst om den här texten såklart. Men jag skulle vilja peka ut ett par saker när det gäller dagens kollekt. Och det jag tänker på här, det är just detta. Att den här änkan, hon hade inte mycket. Men det hon gav, det var liksom allt hon hade.
Och då tänker jag så här, hon måste ju haft liksom sin tro inkopplad där. Hon måste ju droppat detta framför Herren liksom, i offerkistan där och bara bett, Gud, det här är allt jag har, men bara hjälp mig nu. Så på något sätt så tror jag att det som Jesus söker här och det som jag tror att Jesus lyfter, det är den här kvinnans tro i förhållande till sitt givande. Amen. Så det här är inte nu att säga att om du ger mycket så vill vi inte ha med dig att göra. Det är inte det vi säger nu. Utan jag tycker att var och en, jag tänker att var och en ska få ge utifrån tro, utifrån där man befinner sig. Så är det så att du befinner dig där och ger mycket, vi är fantastiskt tacksamma för dig. Men är det så att du känner att nej, men jag har ju typ ingenting. Men ge utifrån tro där du befinner dig, min vän. Det är vackert och jag tror att det är det som Jesus lyfter här. Tro kopplat med givande. Men vet ni, jag tror att det finns en annan sak här. Och det finns en annan sak i detta som fascinerar mig. Vad gäller Jesus och vad gäller hur han ser på oss och hur han ser på vår tro. Och det är detta, att jag tror att när det gäller att bygga Guds rike, vilket vi gör när vi ger, när vi sår in i Guds rike, så finns det också någonting i den här änkan. Men det fanns också någonting i lärjungarna. Vet, Jesus valde inte de 12 mest förnämsta männen han kunde hitta i stan där, liksom, de rikaste, de mest liksom, inflytelserika. Utan Jesus, han valde de här härliga lärjungarna med en annan typ av omsorg. Eller hur? Och så är det med dig och mig också. Jag tror inte att Jesus bara är ute efter den rike. Jag tror inte bara att Jesus är ute efter den som har liksom all makt eller allting på plats. Utan Jesus ser den här änkan. Och Jesus valde också lärjungarna utifrån där de befann sig. Och han vill bygga sitt rike med oss vanliga människor, med de många. Amen. Han väljer inte bara 3 förnäma, stenrika och säger det här går bra. Utan han väljer dig och mig. Och han utmanar oss att kliva ut i tro från där vi befinner oss. Så säg inte, jag har inte mycket. Säg, Herre, det här har jag. Jag ger det i tro. Amen. Eller jag har inte allting på plats i mitt liv. Nej, men det är där du befinner dig. Kliv ut i tro. Följ Jesus. Amen. Så ta till dig den här texten ifrån Markus 12. Jag tycker den är helt ljuvlig. Och ta det utifrån, nu när vi ska ta upp kollekten alldeles strax. Där du befinner dig, ge därifrån. I tro. Amen. Och att han får förmera det som vi faktiskt då lägger ner i offerkistan. Nu när vi tar upp dagens kollekt så gör vi det som vanligt då genom att du kan ge via Swish. Superenkelt. Du tar fram din telefon bara och klickar fram här. Ska vi se om det kommer fram instruktioner. 916 60, så swishar du iväg din summa i tro via Swish. Är du norrman får du jättegärna vara med och ge via Vips. Det går också jättebra. Det här gäller ju dig som är med online också. Du kan ju vara med och ge via Swish. Du kan vara med och ge via Vips. Går jättebra. Är du med online så kan du också klicka dig vidare på nätet där och ge din gåva. Är det så att du också vill ge kontant idag så går det också jättebra. Då ger du vid utgångarna i slutet av gudstjänsten till mötesvärdarna där. Så går det jättebra att ge din kollekt fysiskt på det sättet också. Men vi vill göra något speciellt här idag också. Vi känner att vi vill utmana oss själva lite också. Är det så att du är med och ger ditt tionde idag, vilket du jättegärna får göra. Skriv gärna i meddelanderaden att det här är ditt tionde så går det rakt in till vår församling här, till vårt lokala arbete. Men är det så att du vill vara med och ge bara i största allmänhet så har vi sagt det att vi vill också vara med att ge en del av dagens kollekt rakt in i Heart Stockholms arbete. I och med att Sebastian är här och vi vill bara väl signa det de gör och det avstamp de tar nu. Jag behöver inte ens beskriva de utmaningar som finns i Stockholmsområdet just nu. Särskilt i de områden där det är utsatt och det är utanförskap. Och det är människor som absolut specifikt Sebastian och hans team, Flavia, Leo, Bets, alla andra verkligen sträcker sig ut efter.
Så därför vill vi vara med och låta en del av kollekten verkligen gå till Heart Stockholm idag. Och jag hoppas att jag kan utmana dig och att det verkligen tar tag i ditt hjärta. Kanske gör det också, särskilt när Sebastian kommer tala sen här också. Men det de gör är viktigt, och det kommer vara både relaterat till olika typer av gudstjänster som de redan gör, men även utåtriktat arbete och även i veckorna och så vidare. De har massa spännande planer. Sebastian kommer kanske dela lite mer sen här. Så vi vill också vara med och ge till dig idag. Låter det som en bra plan? Amen. Ska vi be? Herre, vi tackar dig. Tack att vi får ge av det vi har, Herre. På samma sätt som den här fattiga änkan gav allt det hon hade, så ger vi i tro till dig idag, Herre. Och vet att i dina händer så förmeras våra gåvor. Så får vi tacka dig att vi bara får ge av våra hjärtan idag, Herre. Vart vi än befinner oss, om vi är med online eller om vi är här, Herre, så får vi vara med och bara ge in i ditt verk, Herre. Ge in i ditt hus, Herre. Vi tackar dig för det. Prisa dig för det, Herre. Halleluja, vi vill vara glada givare idag, Herre, som ger av våra hjärtan i tro. Halleluja, så välsigna, Herre, den här gåvan just nu och den här kollekten. Vi bara lägger den i dina händer och välsigna den i Jesu namn. Amen, amen, amen. När du har gett din gåva så ska vi alldeles strax bara prisa Gud en liten stund till, och sen så ska vi släppa upp Sebastian som ska predika för oss. Gud välsigna dig. Yeah.
Amen. Himmelska Fader, vi tackar dig för att vi får vara samlade här i ditt namn, Herre. Där två eller flera är samlade i ditt namn, så står du mitt ibland oss, Herre. Och vi ber, helige Ande, att du ska bara vidröra våra hjärtan, Herre, med din närvaro, med din kärlek. Att du ska ge oss den här förlåtelsen och den här nåden som vi behöver få förnyad varje dag. Vi tackar dig för det, Fader. I ditt mäktiga namn, välsigna varje människa här, Herre. Jag ber, Fader, att alla ska få känna sig sedda av dig. Att det är så underbart när du bara möter den och ser den. Så jag ber, Fader, det är min bön, Herre, att du ska se varje människa här. Och att varje människa ska få uppfatta att du ser och möter deras blick, Herre. Att du ser varje människa här inne. Det är min bön, Fader. I Jesu namn. Amen. Amen. Varsågod och sitt. Trull, ska jag få min ryggsäck som är där? Jag ska göra som pastor Janne och ha lite props. Rekvisita. Jag ska försöka gestalta något här. Jag har ingen aning om vad, men det kommer säkert. Så jag börja med att berätta ett fint vittnesbörd. Jag vet inte om Tony Gadd, är han i Ukraina eller är han här? Där. Vart är du, Tony? Där är han. Kan vi ge en applåd till Tony Gadd? Han är en av mina hjältar i livet. Tony är en fantastisk man. Vi var inne i en resa till Ukraina och min ekonomiavdelning då var lite nervös för att alla pengar som kommer in går till Ukraina. Och som ni vet så har vi Barmhärtighetens hus tillsammans med församlingen, och vi har Heart Stockholm och massa andra saker som också behöver pengar. Tydligen så behövs det pengar till allt nu för tiden. Men så var det någon som tyckte att jag skulle, du var lite försiktig nu med Ukraina. Men jag tänkte så här, folk lider verkligen där, vi kan inte bara lägga ner det här. Så innan jag skulle åka på den här resan så var det en några kvinnor, tror jag det var, i Göteborg som hade stött på någon man, som en gammal man som var så bekymrad över läget i Ukraina. Så hade de börjat prata om det läget, och då hade den här kvinnan sagt att jag känner en som jobbar i Ukraina, Sebastian Saxet heter han, och de gör ett jättefint arbete där i Ukraina, men då skulle jag vilja prata med honom, sa. Du kan ge honom min hemtelefonsnummer, för jag har varken mobil eller mail. Så de tog kontakt med mig, Isabella, min fru, och vi fick det här, fick ett hemtelefonsnummer, så här, ring den här mannen. Så jag väntade några dagar och så ringde jag upp den här mannen, så sa han, jag har ju ingen aning om vem du är, och det är ju så mycket lurendrejare där ute. Och jag var okej, okay. Så jag gör som jag bad min goda vän Janne Lund då, som är mitt samvete. Det är Helige Ande och Janne Lund då, som jag har i livet, som påminner mig varje gång jag gör fel. Och rätt. Men så jag bad Janne ringa honom, och Janne är väldigt trovärdig. Så Janne ringer honom och så säger han, så pratar de. Så jag har jobbat alltså från 7 på morgonen, nu är klockan 8:30 på kvällen. Så ringer Janne upp och säger, broder, den här herren vill ha en broschyr om arbetet. Och jag bara, men jag har ingen broschyr. Han bara, men då får du väl göra en broschyr, ring Kenneth. Ja, så jag ringde Kenneth, och jag och Kenneth satt alltså från 8:30 till klockan 1 på natten och skapade en broschyr till den här gubben som vi inte ens visste vem det var. Och som var tvungen att postas för att han hade ingen mail. Så Kenneth gick dagen efter, skrev ut det på fint papper och postade den där broschyren. Så drog det, jag vet inte om det tog en eller två dagar efter det, så ringde han, ringde han upp. Ja, det var en fin broschyr. Jag var precis på postgirot och satte in 1 miljon. Så jag och Tony, vi åker till Ukraina med den här millen då. Så sitter vi med våra vänner, pastorerna där, och sitter och pratar, och de behöver ju massa saker. De behövde en gaffeltruck till Kymelininski som Tony tog på sig att fixa. Det behövdes bilar, behövdes allt möjligt. Men så kom Guds ande in på ett väldigt speciellt sätt i rummet. Och så sa jag så här. Så var det någon som kom på idén med bagerier. Jag kommer inte ihåg vem det var. Det var i alla fall i den där närvaron kom.
bagerierna. Och så blev det liksom 5 bagerier då som vi skulle starta. Så var det någon som kom på det, jag tror det var Bacala som sa den, Bread of Life Bakery. Ja. Så tittade Tony och jag på varandra. Jag och Tony har en så här väldigt speciell relation. Vi kommunicerar utan att prata med varandra. Utan vi tittar och så ser vi så här, okej, nu kör vi, eller så det här kör vi inte. Vi har jobbat väldigt tätt ihop i Ukraina, så att vi har hänt fantastiska saker. Och vi bara tittar på varandra och så blev det så här, go, du vet. Så jag bara, okej, nu, så sa jag, jag tar ekonomiskt ansvar för de här. Och så där, efter en uträkning då så skulle det gå på 960 000, så det var ganska nära den här miljonen. Problemet var bara, efter det här mötet hade vi ett till möte. Och det mötet var tillsammans med massa läkare i Ukraina om att utrusta alltså frontlinjesoldater, alltså läkare vid frontlinjen, de som springer i skyttegravarna. Med så här backpacks, medical backpacks, alltså ryggsäckar med medicin. Som en kvinna på ett sjukhus i Oxford, hon är ukrainsk, hon heter Olena. Hon har tagit fram den här, och en ryggsäck kostar 14-15 000. Men state of the art liksom, innehåll i den, och det kan rädda väldigt många liv. Så de hade fixat 10 backpacks, alltså en insats för 150 000. Och vi skulle ha möte om det här. Och det var en svensk, Apotea var med på det här mötet också. En svensk känd affärsman som var med också. Han hade precis gett en gåva på 1,5 miljon för att köpa medicin för. Så vi hade precis köpt den här medicinen. Medan vi har det här mötet så rullar medicinen in i lagret. Alltså otroligt. Värsta beställningen liksom, den största, en av de största beställningarna vi har skickat in hittills. Sitter vi där och så kommer Guds ande igen liksom. Och så säger de till mig så här, de bara, kan du hålla talet till de här till de här vännerna? Och det var bara läkare från olika delar av hela världen, så tänker jag så här, vad ska jag säga till de här? Ja, men så gjorde jag det i alla fall. Frimodig som jag är så höll jag värsta brandtalet. Och så hör jag mig själv säga, we're gonna 500 backpacks. Och så, lite snabb huvudräkning, bara, det är 7 miljoner liksom, okej. Och så bara, så säger jag så här, jag bara, and to prove that I'm not just talking, I will transfer $75,000. Today to your account. Så har jag startat 5 bagerier där för 1 miljon. Jag är över budget kraftigt liksom, förstår du? Så mycket jag räknat. Och så blir de, men det kommer tro där, så de blir jätteglada. Men så jag och Kenneth, vi åker tillbaka hem och vi gör en rapportering av vår resa och skickar till den här mannen. Han blir så glad så han ringer upp. Han bara, jag har aldrig varit så lycklig att få vara med och hjälpa till här i Ukraina. Jag har sån nöd för Ukraina. Vet du, jag gick in till postgirot och satte in 1 miljon till. Så jag bara, yes! Ibland ska man röra sig med tro. Och ett annat trosprojekt som vi har igång. Det är bra att jag är med i en trosförsamling, för det är många trosprojekt igång. Jag påminner er om vad ni är för någonting. Er sanna identitet. Och ett av de här trosprojekten är en uppföljning på det som vi såg hända på Europakonferensen när Tim Ross kallade fram Flavia och Leo och bad för dem. Och ni kan gå till på spola tillbaka på fredagen då, och fredagspredikan, och lyssna på den profetian. För den talar, det var ingen slump att den profetian hände här. Det var väldigt starkt att det hände här, och vi kände direkt att det hade någonting med det att göra också. Så jag ringde ju Flavia och Leo och frågade så här, vad har ni fått? De bara, vi har fått 2 ord, Stockholm och heart, hjärta. Och jag sa, okej, men då får ni gärna komma och jobba med oss. Och så hade vi ett möte och så sa jag så här, har Herren sagt någonting till er? Och de bara, vi har bara fått ett namn som vi vet. Jag bara, vem är det då? Rune Borgsö. Och det var ganska sjukt, för att ni kände ju inte varandra liksom. Nej, så att, och nu har det ju, och så jag ringde Janne Blom och också i den här vevan, och så sa jag till Janne så här, att skriv upp det här datumet inom
Inom ett år så kommer ni skicka Rune Borgsö och hjälpa till i arbetet i Heart Stockholm. Och det, Janne skrev upp det datumet. Och ja, det, efter många om och ännu flera män så har det faktiskt blivit så att ni behöver inte oroa, Rune kommer vara kvar i församlingen och här. Men han kommer att komma och hjälpa oss och bygga upp. Det behövs. Och jag tror verkligen att Livets Ord har en kallelse att vara med i det här. Om man ser på att hur arbetet i Ukraina eller arbetet som ni har alltid har stått i Indien och alla olika länder. Nu ser vi en väldigt svår situation i Stockholm. 63 mord förra året, hälften i Stockholm. Och det här är liksom, ligger i DNA. Liksom. Och om man ser allt det hemska som händer så vet man alltid att Gud har en lösning på det här också. Och det är den man ska koppla på. Man ska koppla på den där gudströmmen och göra det där arbetet. Det är ett jobbigt arbete, det är ett otacksamt arbete. Men det kommer att samla väldigt många skatter i himlen. Jag är tacksam för att få vara med en församling som backar upp mina galna idéer. Men jag tror inte det är mina idéer, jag tror att det är Herrens idéer. Men vi får väl se. Man får se i slutet på sitt liv vad som var kött och vad som var ande. Men jag vet i alla fall en sak, att Barmhärtighetens hus, det är ande rakt igenom. Och det är det vackraste arbetet som jag har stått i någonsin. Och det hade inte kunnat hänt om det inte vore för er hjälp. Så ni kan ge er själva en applåd för att ni har backat upp arbetet med Barmhärtighetens hus. Nu känner jag att jag bara står här och gör massa reklam. Och det vill jag inte göra. Jag vill predika evangeliet. Så jag ska börja med det. Det står så här i första Korintierbrevet. Kapitel 13 från vers 4. Att kärleken är tålig. Kärleken är mild. Kärleken avundas inte. Den skryter inte och den är inte upplåst. Den beter sig inte illa och den söker inte sitt. Den brusar inte upp och den tänker inte på det onda. Den glädjer sig inte över orätten men gläds med sanningen. För allt bär den, allt tror den, allt hoppas den och allt uthärdar den. Kärleken upphör aldrig. Jag ska läsa det igen. Kärleken är tålig, kärleken och mild. Kärleken avundas inte, den skryter inte, den är inte upplåst. Den beter sig inte illa, den söker inte sitt, den brusar inte upp, den tänker inte på det onda. Den gläds inte över orätten, men gläds med sanningen. Allt bär den, allt tror den, allt hoppas den, allt uthärdar den. Kärleken upphör aldrig. Det är någonting vackert med de här orden, något väldigt vackert att jag har bara tre ord som säger worthy of love, you're worthy of love. Det vill jag säga till dig som sitter här inne, att you're worthy of love. Du är värdig att älskas, du är värd att älskas. Ibland så känner man inte så. Jag tog med mig den här för så här, fast en väldigt mycket större ryggsäck, så kom jag in i kyrkan. I den här ryggsäcken som jag kom in i Guds församling, så var det så mycket skuld och det var så mycket skam och det var så mycket smutsiga saker. Det var hat, det var ilska, det var självförakt, det var självskada, beroenden, det var alkohol, det var kokain, det var allt möjligt i det här, våld. Pistoler, sprängmedel. Nej, men det var en del skräp som låg i den här ryggsäcken. Och en av de viktigaste sakerna som hände, det var ju att jag fick lägga den här ryggsäcken framför Jesus fötter. Och han fick liksom bära av den ryggsäcken. Men man måste förstå att när man kommer från ett sånt här trasigt liv som jag har gjort, då tar det lång tid. Alltså att bli hel, det är inte ett moment, förstår du? Det är inte en förbön som behövs, förstår du? Utan det är ett långt liv tillsammans med Jesus som behövs. För att det tar tid att läkas från trauma. Det tar tid att läkas från sår. Det tar tid att läkas från PTSD. Det har jag fortfarande inte läkt från. Om jag ser en moped med tonade hjälmar som kommer bakom mig, då tror jag direkt att nu kommer jag dö.
Det är typ min första tanke, förstår du? Fast det är ju inte så, men det är en första tanke som kommer till mig på grund av det livet jag levt. När jag var i Danmark, så igår så var det 3 år sedan min andliga far Leif Holstad flyttade hem och blev befordrad upp till himlen. Han lärde mig så otroligt mycket bra saker. En av de viktigaste läxorna som han lärde mig, det var när jag predikade en ganska hård predikan. Och det var väldigt mycket sanning, det var väldigt lite nåd, så kan jag säga. Men det var väldigt, jag sa bra grejer. Det var, alltså, sanningen är ju sann. Liksom, så att jag fick mycket applåder så, och ryggdunk. Men sen när jag gick av scenen så ringde jag honom och sa: hörde du min predikan? Hörde du den? Och sa han: ja. Jag bara: vad tyckte du? Han bara: kanske du ska visa människorna samma nåd som du själv har fått. Jag kan säga att den repliken räddade mig väldigt mycket. För att jag gick tillbaka till stället jag bodde på. Böjde mina knän och så sa jag till Herren att jag vill aldrig mer. Jag vill inte gå in på det här bara sanningsspåret. Utan jag vill leva och ge människor samma nåd som jag själv är beroende av. Och varje gång jag försöker vara självrättfärdig. Varje gång jag försöker liksom vara, att det är jag som frälser mig själv ungefär så. Så går jag alltid sönder. Det är alltid ont. Självrättfärdighet är det värsta. För självrättfärdighet är ett substitut som överskuggar det Jesus har gjort på korset. Så att jag förstår att Gud inte tycker om den. Om han har gett sin egen son som skuldoffer och dö på ett kors för våra synders skull. För att vi som tror på honom ska bli förlåtna på evigt liv. Om det är hans syndoffer och hans blod som täcker våra synder. Och vi har fått förlåtelse genom han och vad han har gjort. Då förstår jag att Gud inte tycker om när vi tror att vi kan göra oss förlåtna genom det vi gör. Jag förstår den matematiken. För det som har överskuggat det som Jesus har gjort. Jag stod här för ett par år sedan och höll en predikan som om jag kommer inte ihåg vad den heter. Synderna någonting. En syndares väg till Jesus tror jag den heter. Och jag läste den här texten. Jag ska läsa den igen. Jag har fått en ny, det här är en liten del 2 på den texten som jag läste. Men det står så här att en av fariseerna bjöd hem Jesus på en måltid. Och han gick hem till farisén och lade sig till bords. Nu fanns i staden en kvinna som var en synderska. Och hon fick veta, att han låg till bords i farisens hus. Så kom hon dit med en alabasterflaska med balsam och ställde sig bakom honom vid hans fötter och grät. Hon började väta hans fötter med sina tårar, torka dem med sitt hår och hon kysste hans fötter och smorde dem med sin balsam. Farisén som hade bjudit in honom såg det och sa det för sig själv. Hade han där varit en profet så hade han vetat vad det var för kvinna som rör vid honom, att hon är en synderska. Och då sa det Jesus till honom: Simon, jag har något att säga dig. Han svarade: mästare, säg det. 2 personer stod i skuld till en penningutlånare. Den ena var skyldig 500 denarer och den andra 50. Och när de inte kunde betala efterskänkte han skulden för de båda. Vem av dem kommer nu älska honom mest? Simon svarade: den som fick mest efterskänkt, antar jag. Jesus svarade: du har rätt. Sedan vände han sig mot kvinnan och sade till Simon: ser du den här kvinnan? När jag kom in i ditt hus så gav du mig inget vatten för mina fötter, men hon har vätt mina fötter med sina tårar och torkat dem med sitt hår. Du gav mig ingen hälsningskyss, men sedan jag kom in har hon inte slutat kyssa mina fötter. Du smorde inte mitt huvud med olja, men hon har smort mina fötter med balsam. Därför säger jag dig, hon har fått förlåtelse för sina många synder. Det är därför hon visar så stor kärlek. Men den som har fått lite förlåtet älskar lite. Sedan sa han till henne: dina synder är förlåtna. Då började de andra bordsgästerna fråga sig: vem är det han som till och med förlåter synder? Men Jesus sade till kvinnan: din tro har frälst dig. Gå i frid. Otroligt fin berättelse. Jag älskar den här. Och det är bara för grund av att jag har själv. Så jag kan identifiera mig mycket med denna kvinnan. Gjort så många fel och gjort så många misstag själv. Så att jag vet hur det känns att bli förlåten. Och jag vet vad den kraften av förlåtelsen, vad den gör med en.
Och förra gången jag stod här så fokuserade jag mycket på den här oljan. Och den här. Men nu ska jag fokusera på något annat, nämligen kvinnans tårar. För det står att kvinnan torkade Jesu fötter med sina tårar. Jag tror att det är det absolut finaste som vi kan göra, ge honom, är våra tårar. För när är det vi gråter i Jesu närvaro? Det är när vi känner oss älskade, eller hur? För det är det där övernaturliga som händer när du kan stå, du kan lyfta dina händer eller sitta vart du än är. Och så känner du att han touchar ditt hjärta, att han älskar dig. Och så kommer bara tårarna som ett resultat av den kärleken. Det var det som hände den här kvinnan. Hon kände att Jesus älskade henne. Alla andra såg på henne med förakt, men Jesus såg på henne med kärlek. Han upprättade henne med blicken. Och det tog sönder allt motstånd i hennes hjärta. Hon bröt ihop bara och grät så mycket att hon kunde tvätta hans fötter med sina tårar. En vacker bild. Då tänker jag så här att den här kvinnan har säkert gjort massa saker, massa, precis som jag, massa dumma saker i livet. Och det är så här att många av oss får en bild av att den gången han förlät mig, sen dess borde allting ha bara gått bra, förstår du? Man har kanske gråtit de där tårarna, men sen så hamnar man mer eller mer i det här att nej, men nu är det ju, jag borde veta bättre, jag borde vara bättre. Vi lever i Sverige, det är så här jantesamhällets, alltså, ja, jantesverige. Men det är så här, vi ska ju, nu håller vi i och för sig, vi från förorten på att förstöra den här bilden här. Så att big up till oss. Nej, men vi bryter jante i Stockholms förorter. Det gör vi. Men det starka med evangeliet och relationen med Jesus, det är ju att han begär ju inte perfektion av oss. Han utvalde det som ingenting var. För att de visar i den här världen ska stå där med skam. Varför säger jag, far, jag prisar dig för att du har dolt detta för de här stora och mäktiga. Du har uppenbarat det här för små barn. Ja, far, så var din goda vilja. Det är den enkla mannen och enkla kvinnan och enkla barnets evangelium. Det misslyckades evangelium, det trasigas evangelium, de som behöver hjälp. Jag brukar säga att de tre starkaste orden i universum är Jesus, hjälp mig. Men det är farligt att gå från den platsen att man har fått mycket förlåtet och kommit med den här ryggsäcken och känt att han tog av den. Men sen när man fortsätter vandra så märker man att men ryggsäcken är fortfarande på. Men nu kanske det är nya saker. Nu kanske man har hamnat i ett umgänge eller i ett socialt sammanhang som sätter så hög moralisk standard på en att man kanske inte liksom lyckas bära upp det. Kanske man har sociala medier som målar upp väldigt mörka bilder för ens sinne. Kanske man hamnar i ensamma rum framför internet och det fyller en med så mycket skam och skuld. Och kanske några laster och några hemligheter. Och så i det där sociala sammanhanget så vågar man inte riktigt ta upp det där. Och så börjar den här hemligheten och gro få fäste i ens hjärta. Och dominans, du vet. Och då, det som händer då är att man blir hårdare och hårdare i hjärtat. Jag tror min räddning är att jag kom in i Guds rike med de tre orden Jesus, hjälp mig. Jag kommer aldrig glömma, jag hade ett väldigt tufft år, föll på många sätt och ropade de där tre orden Jesus, hjälp mig. Och våran pastor, älskade Janne Blom, han kom och som en riddare faktiskt hem till mig. Vi kommer aldrig glömma det mötet, hur han mötte mig med sån kärlek och han talade liv in i den situationen. Han sa precis allting jag inte trodde han skulle säga. Att när jag började prata med honom så tänkte jag så att när han fattar
vem jag är och liksom hur sjukt mitt liv har varit. Så han kommer inte vilja ha med mig att göra. Men vet du vad det först, så när jag sa det här och det kändes liksom så jobbigt och var så ärlig. Och sen när jag var så ärlig med honom, vet du vad det första han sa till mig? Han sa så här: Sebastian, du är en Guds man. Och så började han bara tala in i mitt liv. Bara lyfta upp mig. Och sen vi låg och knäna och grät tillsammans i säkert en och en halv timme. Och sen så när vi reste oss upp så kramade han mig. Så sa han så här: min älskade broder, du är förlåten. Och jag bara skakade. Det var så starkt att höra det. Jag är förlåten. Tänkte hur många av oss lever med det här. Den här behovet av att uppleva den här förlåtelsen. Den här direkta beröringen av Herren där han säger att det är okej. Okay, jag älskar dig. Du är förlåten. Du är värd att älskas. Inte på grund av vad du gör. Utan på grund av vem du är. Jag var i Danmark. Det var det jag skulle berätta. Jag var i Danmark tillsammans med Kenneth var med och Bets. Och vi var, Isabella, var, min fru, var med. Och vi var ett gäng. Och ja, men du vet, ibland så är du... Du är inte kanske alltid så här i toppform och du vet, livet kan vara jobbigt, du kan gå igenom saker. Och var där och kände liksom så här, nu får man predika igen. Du vet, det var nästan som en börda. Men där mötte jag en annan, Leif, min andliga farsa då. Hans bästa kompis, Jan Dörum. Han kom dit, han var, vet inte hur gammal han är, han är väl 60 plus. 70 kanske, ja, där någonstans, Truls, ja, där någonstans. Och han kom på mötena i Adidas overall, helt underbar. Och sen så kände jag bara så här, men vi går ut och äter middag. Så vi gick ut och åt middag tillsammans. När vi kommer till den här middagen så kände jag att det var hårt. Jag kände inte att jag var på den platsen jag ville vara, du vet, speciellt när vi ska dela evangeliet. Så sitter vi på Leifs favoritrestaurang, en thai-restaurang. Så sitter vi där och det är jag, Isabella, Victoria som jobbar i vår organisation och Jan Dörum och hans fru Bente. Så sitter vi där och så spänner han bara ögonen i mig. Så säger han så här: Sebastian, tjänsten betyder ingenting. Jag bara, vad säger du? Han bara, tjänsten betyder absolut ingenting. Han bara, det enda som betyder något, det är ett liv med en nära, kärleksfull relation med Jesus. Det är det som betyder någonting. Att du känner dig älskad av Jesus och du känner hans närvaro. Att du lever och delar ditt hjärta tillsammans med din frälsare, tillsammans med Jesus. Det är det som betyder någonting. Tjänsten, den betyder ingenting. När han sa det så föll anden över restaurangen. Vi grät, alltså en lång stund. Vi kunde inte prata. Guds ande kom och vi bara grät. Och vi grät. Och han tryckte precis på det här. Att det som betyder något, det är att vi har en nära relation med Jesus. Vi känner oss älskade, att vi känner oss förlåtna. För det som händer när man går längre och längre bort från den här nära relationen med Jesus, det är att det kommer små förhårdnader på hjärtat. Man märker dem inte. Men man blir bara lite hårdare och lite hårdare och lite hårdare. Och det handlar mer om sakfrågor än om relation. Men det som var och en av oss behöver, det är att vi känner oss förlåtna. Att vi känner oss älskade. En annan text som jag tänkte läsa upp, en kort text. Som jag hittar den här. Här. Det är från andra Timoteus brevet. Kapitel 4. Och det är några av Paulus sista ord som han skriver till sin Timoteus då. Till sin protegé.
Och det står så här: själv offras jag redan som ett dryckesoffer, och tiden för mitt uppbrott är inne. Jag har kämpat den goda kampen, jag har fullbordat loppet och jag har bevarat tron. Han säger, jag har kämpat den goda kampen, jag har fullbordat loppet, jag har bevarat tron. Kan alla som är över 70 sträcka upp handen här? Ja. Har vi några över 80? Över 90? Fantastiskt. Ge dem en applåd. Ja. Så några av de sista sakerna som Paulus skriver, det är alltså: jag har kämpat den goda kampen, jag fullbordar loppet, jag har bevarat tron. Förstår att Paulus, denna gigant, säger jag har bevarat tron. Borde inte det vara självklart, tänker man då, att han har bevarat tron? Nej. För livet kommer och slår på oss även om vi har frälsningen, även om vi känner Jesus. Livet kan göra ont, man kan bli besviken, man kan bli sårad, man kan bli sargad. Man kan till och med bli besviken i Guds församling. Det vet jag att jag har blivit. Det är säkert fler som har blivit det. Och därför är Jan Dörums ord så extremt viktiga. Det enda som betyder något är en nära relation med Jesus. Jesus säger, kom till mig alla ni som är trötta, slitna, alla ni som bär på tunga bördor. Lär er av mig. Han säger att han ska ge oss vila. Jag tänker i Psaltaren 23 också. Så står det så att Herren är min herde. Mig ska inget fattas. Han för mig till stilla vatten. Där min själ får finna ro. Det är Davids ord om en väldigt nära relation. Det är, du är min Gud. Jag bara när jag säger min Gud, så händer det något i mitt hjärta. Min pappa, min fader, min Gud. Säg det en gång. Min Gud. Min Gud som jag tror på. En egen relation. Om du tänker tillbaka, det är därför det är så starkt med den här fotspår i sanden. Den här dikten, han säger så här, när jag såg tillbaka på händelser på mitt liv, och det var bara ett par fotspår i sanden under de svåraste tiderna. Och jag kunde inte förstå hur kunde du lämnat mig när det var som svårast, när det var som mörkast. Men Herren svarade, mitt älskade barn, jag har aldrig övergivit dig och jag har aldrig lämnat dig. När du bara såg ett par fotspår i sanden, då bar jag dig. Det här är den nära relationen som vi behöver. Och för att ha en nära relation med min Gud, så måste jag tro på att jag är värd att älskas. Jag måste tro på att han älskar mig. Även när jag har gjort fel, även när jag har gjort misstag, så måste jag tro på att jag är värd att älskas. Ibland kan vi predika evangeliet som säger att han dog så att på korset så att du skulle slippa det. Så man kan nästan predika evangeliet så att typ, ja, men bara du tror på Jesus så får du komma till himlen, men egentligen så är du inte välkommen, förstår du? Men det är inte så det är, utan det är ett kärleksoffer som han gjorde för oss, för att han vill inte att du ska hamna utanför. Han vill ha dig innanför. Men den resan börjar redan här, så oavsett vad du kom hit med idag för ryggsäck, oavsett om du har skuld, skam, bitterhet, sorg. Jag vet inte vad du har i din ryggsäck. Jag vet att det är en ung generation som växer upp idag och som blir utsatta för sociala mediers inflytande på deras liv. Och hamnar under sån press i skolor och hamnar under sån... Det är en hård press att vara ung nu. Och det är en epidemi av psykisk ohälsa bland våra unga. Och jag vet en sak, att våra unga i det här landet, de behöver verkligen förstå att de är älskade.
att de är värdefulla precis som de är. Att de är de mest älskade och att det är vårt lands framtid. Så vi vuxna, vi måste fokusera lite mindre på oss själva, lite mindre på våra jobb och lite mer på våra unga, för de behöver oss. Det här landet skriker efter sunda förebilder. Det här landet skriker efter armar som kan omfamna den som har fallit. Och det här landet skriker efter människor som är beredda att offra av sitt eget och hjälpa människor som det har gått snett för. Och det är det som Jesus vill att vi ska vara. Och så fort man förstår att man är älskad av honom, att man är förlåten och att det här handlar om nåd. Det handlar om nåd, inte om våra egna stora kraftgärningar, utan om den nåden som vi har fått. Och hur fin han är. Kom till mig, lär er av mig, jag är mild och ödmjuk. Ja, det är han verkligen. Tårarna för kvinnan som tvättade Jesus fötter, de kom utifrån att hon visste vad hon hade gjort. Hon visste också att Jesus visste vad hon hade gjort. Men trots vad hon hade gjort så älskade Jesus henne utan några murar emellan dem. Utan några pekfingrar, utan någonting annat. Det var bara ren kärlek, trots allt. Och alla de misstag som hon har gjort. Hon kanske var det här, hon kanske var det där. Spelar ingen roll vad hon var. Jag vet vad hon... I det tillfället där hon mötte Jesus så var hon ingenting annat än att bara rakt igenom älskad av honom. Han älskade hennes tårar. Han älskade allt med henne. Det här är en väldigt vacker berättelse, men den berättelsen är sann även för dig. Jesus älskar dig och han älskar allt med dig. Oavsett vad du har gjort, oavsett vilket bagage du kom in hit med, oavsett vad du har varit med om i livet, så älskar Jesus dig. Och det viktigaste som var och en av oss behöver ha med oss, att det viktigaste det är att vi har en nära, stark relation med Jesus. Som inte hänger på andra människor, utan som hänger på bara kammaren. Kammarens stillhet, du och Herren tillsammans i livet. Amen. Vi kan stå upp om vi vill. Du får sitta kvar också. Du är fri. Anledningen varför jag är ärlig också, det är för att jag vill vara ärlig. För att Jesus visste ju vem jag var när han kallade mig, eller hur? Så jag behöver aldrig spela någon annan än vad den jag är. Jesus visste vem jag var när han kallade mig. Och han ansåg mig vara värdig av hans kärlek. Jesus visste vem du var också när han kallade dig. Jesus vet vem du är, du som är på det här mötet. Och om du har ett fundamentalt behov av att bli förlåten. Om du behöver känna dig älskad, om du har blivit hård i hjärtat eller om du har hamnat på en plats där du har blockerat det här avståndet, skapat ett avstånd genom att den här närheten har försvunnit, då påminner jag om de orden: kom till mig alla ni som är trötta, alla ni som bär på tunga bördor, för mitt ok är milt och min börda är lätt. Jesus älskar dig, vad du än har gått igenom och vart du än är någonstans i livet. Så vill han bara ha en nära, stark relation med dig. Amen. Himmelska Fader, jag ber Herre just nu Fader för varenda hjärta här inne. Jag ber Fader att du ska se varenda människa. Jag vet att du redan gör det, men jag ber att de ska få möta din blick Jesus. Att varje människa just nu ska få bara stänga sina ögon och med sina inre ögon få möta dina ögon, Herre. Som ser potential där alla andra ser problem. Som älskar det som ingenting är i den här världen. Som ingenting, som även om man känner att jag är ingenting, så kommer du med sån stark kärlek, Herre. Och du ser med rak kärlek in på vad vi än har gjort, vilka misstag vi än har begått, så älskar du oss. Och det enda som betyder något, det är du, Herre. Och den nära relationen
på tumman hand som vi kan ha med dig. Helige ande, jag ber Herre att du ska komma just nu Herre. Och bara, jag vet inte vem det är Herre eller vilka det är. Det är någon här som behöver få en kram av dig Jesus. Och jag ber Fader i Jesu namn att du ska krama Herre. Att du ska krama oss, omfamna oss Herre. Omfamna oss, omfamna oss med din kärlek. Vi älskar dig Jesus. Vi är alla bara trasiga människor Herre som lider i livet. Men vi älskar dig, vi är här idag Herre för att vi älskar dig. Vi behöver dig Jesus, vi älskar dig Jesus. Och vi är ingenting utan dig Herre. Krama oss Herre, jag ber dig Fader. Krama oss Herre. Och visa oss att det kommer att bli bra Herre. Vad vi än går igenom nu Herre. Omfamna oss och krama oss, jag ber dig Fader. Jag tror vi ska ha förbön. Om det är någon som behöver förbön så finns vi här. Vi kommer stå här och be. Vi ska be nu ett tag bara för jag känner Guds ande är väldigt närvarande här. Och Herren vill krama dig. Så var kvar lite i det här. Kvar i lovsången och bara vet att du är älskad. Och på hans befallning så säger jag också så här att du är värd att älskas. Du är värd att älskas. Det är inget fel på dig. Det är inte så att alla andra runt dig är bättre och du är dålig. Nej. Det är inget fel på dig och du är värd att älskas. Gud välsignar dig. Jesus älskar dig. Så mycket. Och du är värd att älskas. Amen. Sätt oss fria i det vi har.
Amen. Fader, jag tackar dig för det ord, men kanske lika mycket det hjärta som vi har fått ta del av idag, Herre. Att du möter oss alla syndare. De av oss som är lite finare och kanske har lite mer dolda attitydsynder på insidan som gör oss lite hårda, lite fariseiska, där vi dömer ut andra som kanske har mer uppenbara synder. Men också de som bara är så skamsna för de inte får till det, som faller i pornografi, som faller i andra typer av mer uppenbara synder, Herre. Alla går vi och bärer vår ryggsäck, och vi alla möter dig utifrån våra egna förutsättningar. Så som Simon talade om denna änkan som gav sina små skärvar till dig och gav utifrån sitt utgångspunkt, och du mötte henne där i hennes utgångspunkt, så möter du oss alla utifrån våra förutsättningar, Herre. Och vi önskar verkligen inte att vara en hårdhjärtat, lite så här medelklassig församling som tycker att vissa saker är helt okej, som har med kanske lite mer dolda, förfinade synder. Och så blir vi väldigt hårda emot andra typer av synder som mycket mer representerar livets svåra brottningsmatcher. Nej, vi vill leva i nåden. Vi vill leva i en barmhärtighet som uttrycker ditt hjärta för alla människor. Och speciellt de som är i sårbarheten, i brutenheten. De vill vi extra omfamna med mycket kärlek, mycket omsorg och mycket värme. Vi tackar dig för att du har gett oss ett ord här om barmhärtighet och kärlek. Och att detta här liksom bara flödade ur Sebastian idag, Herre Fader. Och att vi kan bejaka detta, att det ska få vara tonen i vår församling i framtiden, Herre. Kärlek och barmhärtighet. Att det ska vara kort väg till barmhärtighetens hus i våra egna hem, Herre. I våra egna hjärtan. Att vi ska kunna få möta barmhärtighet i våra egna liv, i våra egna familjer. Men även också vara djupt barmhärtiga med alla människor runt oss, Herre. Vilket inte betyder att vi kompromissar på sanning, på helig, på rätt och fel. Men att det finns så mycket barmhärtighet på vägen, Herre. Jag bara tackar dig för detta. I Jesu namn. Amen. Jag tog på mig Sebastians ryggsäck idag, för jag tänkte, jag har också en ryggsäck. Jag har ju varit i frikyrkan sedan jag var frälst i 1988. Och man har ju andra typer av kamper när man har varit frälst mer än halva livet, än när man kommer ifrån ett liv i utanförskap och bara har varit frälst i några år. Och ibland så har jag tänkt på det som står i Galaterbrevet kapitel 5, där det står om dessa som inte ärver Guds rike. Paulus säger väldigt krass så här: jag säger er i förväg vad jag redan har sagt, de som lever så ska inte ärva Guds rike. Och då har jag ibland liksom tänkt ifrån vers 19, ja, köttets gärningar är uppenbar, det är sexuell omoral, det är orenhet, det är orger, avgudadyrkan, okkultism. Men så liksom börjar det krypa lite närmare mitt hjärta här: fientlighet, gräl, avund. Oj, det var liksom mig det plötsligt. Arver inte jag Guds rike? Vredesutbrott. Oj då. Jag ser på Kari. Har jag varit arg? Själviskhet. Nu kommer jag inte undan längre. Eller hur? Splittringar, irrläror, illvilja. Det är Rune det. Jag kan bli så sur ibland. När Kari vill ge lite extra eller vi ska göra det här, och säger jag bara, nej, jag vill vara självisk just nu. Då blir det illvilja som kommer ut ur Rune. Så vi har alla ett bagage, eller hur? Och enligt Paulus är det inget av det här som arver Guds rike, vilket betyder att vi alla behöver nåd. Vi behöver alla barmhärtighet. Och Gud möter liksom inte oss utifrån, jag menar, han möter Kari utifrån Karis förutsättningar, möter mig utifrån mina förutsättningar, och så möter han all form av brutenhet utifrån de förutsättningar vi har i vårt möte med Herren. Och som Sebastian säger, de starkaste orden i universum, där Jesus, hjälp mig,
Inte hjälp honom eller henne, hjälp mig. För jag har problem. Amen. Och jag tror att något av detta här är lite grunden i barmhärtigheten. Egentligen så är det inte så fantastiskt ställt med någon av oss. Men vi alla lever fullt ut genom Guds nåd. Eller hur? Och då vet vi att jag kan då med kanske lite mer av de här lite frikyrkliga, mer präktiga synderna, kan få komma till Jesus och lämna den. Och så kan alla andra få uppleva samma sak. Eller hur? Så jag tror att Gud verkar fram barmhärtighet i oss och att han rör sig i djupet av våra hjärtan. Inte minst också, nu försvann Sebastian, men genom hans väldigt fina ärlighet och liksom lite så här avväpnande sätt att predika på. Så ge vår kära broder en applaus. Han är med sina barn där borta. Vi ska avsluta det här mötet, men vi ska ha ett förbönsmoment. Och är det så att du bara känner att du på riktigt bär en brutenhet, du vill möta Guds nåd idag och du känner liksom att du längtar efter att du skulle kunna be tillsammans med någon, så skulle jag vilja be om att predikantpoolen, förebedjare och så vidare kommer fram här och tar emot människor till förbön. Så att är du pastor, förebedare, bibelskolelärare, hemgudsledare, en av våra ledare, predikantpoolen, kom fram på en gång, är ni snälla. Stå inte och vänta i 2 minuter under om jag är i kategorin eller inte. Bara låt det bara komma fram på en gång. Är du med i församlingsledning, pastorer, undervisare, bibelskola, predikantpool eller hemgudsledare, kom fram och så tar vi emot människor. Och är det så att du vill bara ha en liten dusch av Guds nåd, omsorg och kärlek, så kommer du fram och så får du förbön idag. Och speciellt om det är så att du ännu inte känner Jesus, så vill jag, om Sebastian, om var kommer du? Kan du komma Sebastian? Om du har kommit hit idag och du ännu inte har lärt känna Jesus, så har vi alla här ett punkt i livet där vi mötte honom. Jag mötte honom som 21 år gammal, rakt ut ur världen. Hade varit så full dagen innan så att jag vaknade 5 på eftermiddagen och han precis mötet på kvällen. Och vi kommer utifrån olika situationer och men har mött vid något tillfälle Guds nåd. Så att om du ännu inte känner Jesus, så skulle jag vilja bjuda in dig lite speciellt. Det börjar med att ta emot honom i ditt hjärta. Och det är det bästa beslutet jag har tagit i hela mitt liv. Alltså han har revolutionerat mitt liv. Just det här vi har pratat om, att få känna sig älskad, hela tiden ha någon att gå till. Om du inte känner Jesus, så måste jag tänka att du har suttit här och lyssnat. Finns en anledning varför du sitter här. Så nu när vi bjuder fram att be, ta den chansen och säg bara till de som står här: jag vill lära känna Jesus, och de kommer hjälpa dig med det. Men jag tänker även, jag tror det, att ta chansen att få höra att du är förlåten om du har brottats med saker och ting. Alltså, man behöver det. Det var så starkt när Janne sa det till mig, att du är förlåten. Alltså, jag bröt ihop och läktes av det. Så att ta chansen. Ta förbön. Amen. Amen. Så ta med dig din säck. Har du någonting som du skulle vilja lämpa av idag, så är du hjärtligt välkommen. Då kan du komma fram till en av förbönen. Känner du att du vill gärna bekänna någonting, ha förbön, möte Guds nåd och barmhärtighet, så finns det förebedare här framme. Och så kommer du fram. Och ska vi snart avsluta mötet. Vi bara tar upp den här sången en gång till. Och så kommer du fram till förbön. Och så avslutar vi mötet efter det.
Amen. Vi tar oss lite mjukt, bara avslutar mötet. Det är många som får förbön fortfarande. Och vi kommer att fortsätta att sjunga här, så att vill du vara kvar i närvaron, stå med de som får förbön. Vill du ha förbön, så bara fortsätter vi så länge som att det här bara flödar. Men för er som följer oss online och för er andra som behöver lämna, så ska jag bara säga att vill du ha kontakt med oss i församlingen Livets Ord på olika sätt, med en hemgrupp, bli medlem eller något annat, så finns det människor som väntar på dig nere i välkomstdisken, där vid den utgången där nere. Behöver du samtal eller förbön, så finns det alltid människor här framme som väntar på dig, själavårdare i församlingen, som är redo att ta emot dig. Så behöver du samtal
nu så kan du komma fram dit efter mötet. Sen så vill jag också lite speciellt påminna om att Flavia Perez, Flavia som vi har hört om här, som är en av de centrala ledare i Heart Stockholm, hon kommer att tala på hennes kväll nu på onsdag klockan 19, så då får du möjlighet att lyssna till henne. Och sen så nästa söndag så är det vår kära underbara ungdomsledare Kenofi Terfa som predikar. Sen så har vi en liten extra grej som händer nu, och det är Robert Johansson som delar, eller som leder en serie med samlingar som heter Dela Jesus ut i kapellet. Så vill du komma närmare på detta med att dela med dig av Jesus i din vardag och få lite tips på hur du kan bli ett bättre vittne, lite tryggare i att dela med dig av Jesus, så finns det nu en samling direkt efter mötet i kapellet dit du är välkommen. Jag tror att de också serverar fika där. Så då säger vi igen bara tack för den här gudstjänsten. Som sagt, vi fortsätter att sjunga så länge människor vill ha förbön. Ni andra är välkomna att gå ut och fika ute i kaféet. Men innan vi gör det, så ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig av sin frid. I Fadern, i Sonens och i den helige Andes namn. Gud välsigne er, och så ses vi igen till söndag. Tack igen till Sebastian. Amen. Men vi fortsätter sjunga här. Vilken söndag du har haft. Jag är glad att jag var här idag. Jag hoppas att du har fått med dig. Jag älskar just det Sebastian pratade om, att Guds kärlek ska få nå dit och mitt hjärta, så att vi kan bli mjukare i våra attityder, mjukare i vårt sätt att vara mot helt andra människor. Jag älskar just hur han pratade om det så genuint, så extra. Och det tar jag med mig, allt det han pratade om Guds kärlek i våra hjärtan. Så tack. Verkligen en fantastisk predikan. Vi får ju ta med oss den nu i veckan som kommer också. Du fortfarande vill vara i kontakt med oss. Det finns mycket som händer i kyrkan. Så är det bara att gå in på vår hemsida, så kan du nås där. Du kan följa oss på sociala medier. Du kan följa oss och mejla oss på info@livetsord. Så kan du alltid få det här rullande schemat som går hela tiden om vad som sker i församlingen varje vecka. Så tack så mycket för att du har varit med idag. Och vi syns igen nästa söndag 11.00 här i kyrkan. Eller på alla andra samlingar som vi har här i kyrkan. Tack för idag.